Idag ska vi köra någonting som heter Operation Libra. Operation Libra är, det kommer bli någon form av semidynamisk kampanj är tanken, där den dynamiska delen innebär att vi fortsätter från där vi startade. Så det vi lyckas med eller misslyckas med idag, det kommer påverka hur det går nästa gång som vi kör den här. Om ni vill se briefing så finns den antingen i vår uppdragstextkanalen eller så kan man klicka på min bild här, min kamera, så kan ni hänga med när jag visar. Är det någon som känner att jag har inte koll på vad briefing är och behöver assistans innan vi drar igång? Tolkar det som nej. Bra, då kör vi igång. Operation Libra. Situationen är som följer att det är ungefär 8 år sedan som mordet på president Putin hände. Det är alltså en fiktiv situation i framtiden. Flera olika grupperingar kämpar nu om makten i Ryssland och andra delar av Östeuropa. En grupp som kommit att kalla sig för Alliansen har lyckats ta kontroll över ett område vid Svarta havets nordöstra kust som sträcker sig ungefär från Sochi i nordväst till floden vid Sugdidi i sydöst. Alliansen består av grupper som är allierade med NATO och har därför fått stöd från oss i Nosig i form av 3 stridsflygsdivisioner samt ett antal helikoptrar. Dessa har baserats på Sochi Adler och där har vi Hawk, Vulture och Boar. Vi har Gedauta, där finns Sparrow och Eagle samt Sukhumi, Babushara. Där har vi Badger, Wolf, Rhino, Spider, Wasp och Mosquito. Wasp och Mosquito är då helikoptrar. Vi har även Ladybug där kommer jag på, men de står inte uppskrivna här. Också helikoptrar. Läget är just nu spänt men har inte brutit ut till fullskaligt krig. Det är som att samtliga grupperingar väntar på att någon annan ska göra första draget. Och vi vet att det finns 2 grupperingar i anslutning till vårt område. Dels är det den nya ryska federationen, eller kort NRF, och det är så vi kommer benämna dem framöver, i norr. Och dels har vi Georgiska koalitionen, eller GK, åt öst. Det finns även ytterligare en NATO-allierad grupp vid Batumi och det området använder vi som en sorts kontaktpunkt för att transportera vapen, utrustning och bränsle till våra andra baser. Idag är det den 21 januari år 2032. Vi fick en fråga här i veckan om hur det ska gå med F-14 och Tomcats 2032 när de är så gamla, men vi har grävt upp några gamla både Tomcats och Viggen som stod i såna här gamla hemliga lager och de har fått ny supermodern metall så de tål allt. Men våra styrkor i alla fall har precis anlänt till området och vår första uppgift är att skaffa oss en bild av situationen. Spaningsflyg kommer att försöka ta reda på mer detaljer kring vilket hot vi har att möta och 2 flighter kommer att bege sig ut över havet för att möta upp transportflyg från Batumi. Vi vill inte vara de som tar det första steget och drar igång kriget och därför gäller only fired if fired upon. Lycka till och välkommen till Operation Libra. Uppdragen som vi har idag är dels Urban Grön, det är Badger Wolf och Rhino, Viggen. Deras huvuduppdrag är fotospaning de flyger till hamnen vid Twapse och ska fota båtar där. Och detta görs genom att titta på båtarna och trycka på din printscreen-knapp så att det blir en bild. Den här bilden då laddas upp i order- och uppdragkanalen här så kommer den användas som intel vid vårt uppdrag. Det är viktigt att inte flyga närmare kusten än 10 nautiska mil för då träder vi in i fientligt luftrum. Så länge vi håller oss utanför 10 mil utanför kusten, alltså nautiska mil, så är vi i internationellt luftrum. Vi vet inte exakt vad som händer om vi flyger in i fientligt luftrum, men vi vet att det är säkrare att hålla sig utanför det. Styruppdrag då, det är att registrera all form av övrigt hot. Skärmsystem, jakt och så vidare. Vi försöker skaffa oss en bild av läget. Så fort ni möter på något, gör en liten notering av det och rapporterar det i uppdragets slut. Detaljer för Urban Grön är att man startar och landar på Sukumi. Där har du 261 som frekvens. Det borde vara kanal 1 i alla viggar. Jag tror kanal 1 är 261 och kanal 2 ska vara 251. Aktiv bana är bana 12 och vid eventuell nödlandning på annat fält så är det bra att rapportera detta efter uppdrag. Anledningen till att det är så är för att vi ska försöka simulera att ett flygplan som landar på bas A
vid första uppdraget får också starta på bas A vid uppdrag nummer 2. Och så vidare. Vidare har vi Johan Gul, Bor. Nu vet jag inte om vi har några A10 här, men har vi det så berättar jag vad de gör. Och skulle det vara så att någon annan av oss får lite tid över så kan man ju ta sig an det uppdraget. Huvuduppdraget där i alla fall är att eskortera och understödja helikoptrar som kommer flyga från Sukumi till frontlinjen. Sidouppdrag är, precis som Urban Grön, registrera alla former av andra hot, samsystem och jakt och sånt. Det finns också möjlighet att göra fotospaning visuellt eller med podd mot den östra frontlinjen vid Sugdidi-floden. Även här används då printscreen för att ta bilder av målet. Detaljer: startar från Sochi Adler frekvens 271 och landar på Sukumi frekvens 261. Aktiv bana på Sochi 24, aktiv bana på Sukumi 112. Och samma sak här gäller att nödlandar man på annat fält så rapporterar man det efter uppdraget. Vi blå, Sparrow och Eagle. Ert huvuduppdrag är att eskortera ett transportflyg. Det är 2 stycken Hercules-plan som är på väg från Batumi mot Gudauta. Det kommer alltså att lyfta från Gudauta, flyga och möta upp dem och eskortera dem hem. Ett sidouppdrag är att samma här registrera alla andra former av hot. Håll koll på bilden, se vad som finns i luften och så vidare. Ni startar och landar på Gudauta, frekvens 281. Aktiv bana, bana 15. Och samma sak här vid nödlandning så rapportera efteråt. Peter Röd är Hawk och Vulture. Huvuduppdraget för Peter Röd är att flyga jaktspaning mot NRF. Ni ska alltså flyga in över NRF-område och ta reda på vilken typ av beredskap som finns. Försök ta reda på hur lång tid tar det innan vi möts av jakt. Vilken typ av jakt är det? Hur många är det som kommer? Verkar de ha med sig en massa vapen? Hur agerar de? Och så vidare. Försök alltså ta reda på hur fienden agerar när vi flyger in över deras område. Vi vill ju undvika att skjuta ner dem, så att det bästa är om vi kan hitta dem, se vad de är för något, se vad de gör och sen flyga därifrån så att de låter oss vara. De borde undvika att flyga in över vårt område. Så. Detaljer, take-off och landning Sochi på 271 har vi radiofrekvensen där. Aktiv bana är bana 24. Och även här vid eventuell nödlandning på annat fält ska detta rapporteras efter uppdrag. Den sista punkten här tänker jag låta bli att säga på de andra flygterna, för den gäller för alla. Svartgrupp, Martin Svart, Spider och Wasp. Ert huvuduppdrag är fotospaning vid östra gränsen, alltså floden vid Sugdidi. Även ni använder printscreen för att ta bilder av mål. Och det ni ska göra är att ta reda på vilken typ av markhot det är som finns där. Vi vet att det finns någon form av styrkor, men vi vet inte vad. En sidouppdrag är att också ta reda på all form av hot som finns, registrera det och eskortera Bertil Vit. Nu vet jag inte om vi har några som kommer flyga i Bertil Vit, men om det skulle vara så behöver de eskort, helikopterna. Ni startar från Sukumi, aktiv bana, spelar ingen roll för ni startar från var som helst. Ni är ju helikopter och ni rapporterar om ni landar på annat fält. Bertil Vit till sist, om det är någon som för sig att jag skulle vilja flyga transporthelikopter. Vi ska upprätta en FOB, en bas vid staden Gali med hjälp av utrustning från flygbasen. Och då använder vi det här CTLD-skriftet. Så via radiomenyn så kan man ladda på med lådor och grejer. Man behöver inte slingloada utan de laddas på helikoptern. Sidouppdrag förutom att registrera andra hot är att transportera marktrupper från Sukumi till den här basen. Ju fler vi kan få dit, desto större styrka har vi vid nästa uppdrag. Även om det skulle uppstå behov av CSAR, alltså ifall någon av oss andra blir nedskjuten, så kan man flyga och rädda den piloten. Startar också från Sochi. Aktiv bana 24 står där, men det är ju irrelevant för det är också helikoptrar. Och även ni rapporterar om ni landar på annat fält. Området vi har ser ut så här. Vi har det här vita området. Vi har alltså Sochi och en bit längre västerut från Sochi. Vi har ner till Sukumi och ner till floden här. Vi har en bit in över bergen, men inte riktigt hela bergen. Så bergen är lite så där bestrikt område kan man säga. Norr om oss har vi NRF och öster om oss har vi GK. Och här nere vid Batumi så har vi allierade styrkor som har en liten bit område här. Grön flight, ni startar från Sukumi. Ni ska flyga här längs kusten, hyfsat nära. Fota här uppe vid Töpse. Där bör det ligga båtar. Det är vi ganska säkra på. Och sen så flyga ut igen och tillbaks och landa på Sukumi.
Blå flight lyft från Gudauta, flyger ut mot vattnet, möter upp Herculesplanen som är på väg från Batumi och eskorterar dem hem. Om ni skulle behöva tanka så finns Arco här någonstans. Han ligger och cirklar, så han kan man tanka på. Röd flight lyfter från Sochi, flyger in över NRF-området, ser vad som finns här och landar tillbaka på Sochi. Vi har också ett, kommer på, Petter Röd, sidouppdrag som jag tror jag glömde nämna. Vi tror att det finns bombflyg på någon av baserna här uppe i norr. Vi vet dock inte vilken. Så får vi möjlighet att kika med en podd på en bas och se om det finns bombflyg där, så är det bra. Men det är inget som vi måste göra. Gudflight lyfter från Sochi, möter upp helikopterna vid Sukumi, eskorterar dem ner hit och kan även bedriva fotospaning här nere och landar sen på Sukumi. Helikoptrar håller sig också i det här området, bedriver fotospaning vid Sugdidi och här någonstans ligger Gali där basen ska upprättas. Hotbilden är som sådan att i luften, så det enda vi vet är att NRF, de har avancerad utrustning, de har ju fått ärva massa flyg från Ryssland. Men vi vet att de inte har särskilt tränade piloter. Däremot i GK, de har duktiga piloter men de har lite sämre utrustning. Så det kan vara bra att känna till. Markhot vet vi inte heller. Det är lite oklart vad de olika koalitionerna har fått ihop. Men förmodligen så har de någon form av luftvärnssystem. Vi tror att det är SA-3-or, SA-6-or och SA-9-or. I övrigt är det okänt. Och till sjöss är det okänt. Det enda vi vet är att det förmodligen finns fartyg här uppe vid Tuapse. Kommunikation 251 gemensam plus AWACS. Jag tror inte vi har någon mänsklig AWACS idag, va? Men vi har en. Det kan man vara. Nej, det kan vara. Okej, okay, absolut. Ja. Då finns du på 251. Yes. Arco finns på 241 för alla de som behöver lufttankar. Det är en sån som har en korg. Så F-16, A-10 och F-15 funkar inte på Arco. Men alla som har en liten probe kan tanka på Arco. Gränserna då. Den västra gränsen mot NRF, den går längs med floden vid städerna Golovinka och Shahe. Det är i ruta EJ34 och sen den här floden slingar sig in bland bergen då. På kartan så finns det en liten punkt här. Ser man vart den floden är. Men flyger man då väster om den floden, då är man inne på fientligt område. Exakt var den norra gränsen går är svårt att säga just nu. Det är då det här bergeområdet och det spända läget gör att det är en dynamisk gråzon. Vi har inte riktigt satt gränser där. Men räkna med att få sällskap av NRF-flyg om man befinner sig över bergskedjan. Och som sagt, på kartan finns det en punkt här vid flodmynningen. Visar vart den börjar. Gränsen mot GK, den följer floden här vid Sugdiri. Den är väldigt lätt att se när man är där. Även här finns det en punkt på kartan vid flodmynningen. Vi vet att den här ön, den kontrolleras av GK just nu. Men den västra sidan av floden, den har vi. Så ni som flyger åt det hållet, ni som flyger helikoptrar, håller till väster här så bör det gå bra. Det finns ingen nordlig gräns mot GK, utan vi har, som vi ser på den här bilden, så har vi NRF i norr och så har vi bara en gräns åt öster mot GK. Hela den här floden. GK kontrollerar även dammen som finns i den nordliga slutet på floden. Övrigt då, vi vet att det finns kommersiellt flyg i luften, så se till att få ID på de som vi hittar innan vi skjuter. Källor har också antytt att de är lite luriga de här. De har, somliga flygbolag har utrustats med militära transpondrar och det är för att skapa förvirring bland oss. De vet att vi inte vill skjuta ner civila plan och genom att sätta sina egna transpondrar på dem så gör de oss lite osäkra. Därför är det sannolikt att även civila flygplan kan visas som fientliga när vi gör en IFF-sökning. Så vi bör vara lite försiktiga så vi inte skjuter ner en massa kommersiella plan. Det är inte så populärt i världssamfundets ögon. Alla upptäckter som du hittar som är av värde, som du tänker det här är bra att veta inför ett kommande uppdrag. Rapportera dem i order och uppdrag textkanalen här på Discord. Om du vill säkerställa att jag ska se dem så kan du tagga mig. Fredrik Breadmaker heter jag. Respawn idag. Vi stryker den. Vi får respawna om vi vill. Det går bra idag. Vid start och landning kommunicera alltid på radio. Det är bra. Både
när man är på väg att taxa och när man ska liksom göra sig redo för start, men även när man kommer in för landning, så är det bra att anropa på den radiofrekvensen i tid. Det är kanonbra. Och ett sätt att också göra start och landning kontrollerade är att använda en entry point. Alltså du flyger till en punkt först och sen så flyger du in och landar. Dessa entry points finns utmarkerade på kartan med små punkter för varje bas. Så flyg dit först så blir det en säker start och landning. Gör du ett landningsvarv så gör det på 2000 fot och det är alltså då över marken. Alltså inte barometrisk höjd utan 2000 fot över marken, och vi gör vänstervarv på alla morgon. Och vi siktar på att vara färdiga cirka 23.00. Den här kartan du pratar om hela tiden, är det någonting som ligger i knäblock eller är det någonting som ligger i... Det är den här F10-kartan. Jaha, du har lagt upp precis. Punkter i den, okej. Okay. Exakt, ja. Där ligger det, okay. Punkter. Ja. Så de ska synas där. Ja. Fråga. Väder. Yes. Väder, det är kallt. Vi ser vilket dag vi sa att det var. Det är 21 januari, så det är snö. Jag tror att det är ett par minusgrader. Det är lite moln och det kan komma lite snö från de molnen, men det är inte något molntäcke på något sätt alls. Vi kommer starta 7:15, så att det är precis när solen håller på att gå upp över bergen. Så det kommer vara mörkt på basen, men det kommer bli ljus när vi kommer upp i luften. Nu var det. Ja, och det började på instrumentbelysningen för en gångs skull. Mm. Och då lägger du... Hur var det man ändrade namnet, hörni? Det måste du göra innan du hoppar in. Okej. Söverbälgen. Oj, man började uppstarta det här, va? Mm. Ja. Ska man strypa mot dem då och spara bränsle eller hur brukar ni göra? Nej, du kan låta den gå. Vi kommer ju starta ganska snart ändå. Vad skulle jag ta då, Pontus, sa du? Ja, men jag tänker hänga 75er. Mm. U22A jammer. Ja. Ja, det är det man brukar ha, va? Då fick jag luftvapen där. Lika bra. Och gå en bit ut från kusten ändå så att man inte... 19 kilometer. Det var minimum här för mig. 10 nautiska mil. Men var det även ut från kusten då? Ja, jag tror det. För det var inte det våra territorium där? Inte där vid Tuapse. Eller vad det heter, Tuapse. Nej, ja, just det. Tuapse, där måste vi ut en bit. Vill jag med att ta 75 med Pontus? Det är väl 75A eller B som är den vanliga. Jag har aldrig märkt att det fanns två. Jag tar T. Ja, A, B och T. Men T är ju tung för båtar och saker. Och fotokation. Vad tar du för skin då, Pontus? Ja, men vi tar väl några... 4-7 tror jag det. Ja, okej. Okay, vi tar Johan skin. Gick inte jag tank? Det var konstigt. Jaha. Går det inte att ladda om? Eller kunde ni det? Det försvann så borde jag klicka. Jaha. Vi har ju begränsat antal missiler och sådär. Mm. Det tror jag. Men. Vilka skins sa ni att ni tog? Jag tog Johan 4-7. Pontus 4-8. 4-7. Finns väl 4-5 och 4-3 den serien med. Men... Ska se här.
7 marks jag har lagt det, Patrik. Då ska jag stå på Adam Kalle, va? Värmaren. Jag tar Johan, Johan 24, tror jag det blir rätt. Och hur väljer ni skin då? Och vapen väljer. Hur väljer vapen? Ah, okej. Okay. Jaha, då ska vi se. Vad hade du laddat då? Vad hette du Pontus där då? Då hittar du Badgerett då jag ska ladda, eller? Ja, precis. Badgerett, Pontusson, okej. Okay. Kane, har du gjort någon flightplan? Jag håller på. Okej. Okay. Jag tar din sen när du är klar. Ja. Yeah. Ska vi se. Våra rutter tar ungefär lika lång tid att flyga upp så att vi, om vi startar med 3 minuters mellanrum eller något liknande. Vi är inte jättenoga, det är väl bara att vi inte kommer in allihop samtidigt egentligen. Mm. Ja. Vi kan ju köra på FR24 där och 123 om inte rör den. Ska vi testa, hade alla fått. Jag vet inte hur det är med Jakob där. 261 ligger ju inne, det stämmer ju. Men de är ju gemensamma ju. 261 är ju för landningen va? Och, ja, 251. Med grupp som grupp då? Ni har noterat att vägpunkten ligger innanför gränsen. Ursäkta, vad sa du? Ja, vägpunkten ligger innanför gränsen vad jag kan mäta. Så är 17 kilometer. Ligger vi för nära? Ja. Det ska vara 18,52 är 10 sjömil. Fan vad du var petig alltså. Ja, den närmsta ligger 15 så det känns lite. Sa ni FR22 som har gemensamt? Eller var det 24? Jag har 1843 på mig. Men FR24 ligger, har ju alla 123 på va? Mm, 24 är 123 ja. Men 22 är 3,9. Ja, men den trycker vi efter. När vi har startat så går ju vi på 261 där. Eller på 1an. Ja, precis. Okay. Och när vi har lyft då blir det ju 2an som är 251 antar jag va? Och sen då hör ju vi allihopa. Och precis. Om vi vill prata med varandra då får vi väl kanske ligga. Då får vi köra på FR24 där då, 123. Ja, eller också. På mappet, eller hur? Ja, du tänker vi... så att vi kan lyssna på 123 också. Ja, okej. Okay. Eller vad tycker ni? Ja, den brukar vi använda som reserv. Har Jakob den också? Vilken? FR24, har du en sändknapp på FR24 där? 123. Ja, det hade du där. 123, FR24, ja. Men jag hittar dock inte 151 på 22, bara 261. Jaha, det är jättedåligt nu. På kanal 2, om du trycker in... Kanal 1 har du 261 på. Men jag måste ändra lite Discord, vänta bara. Jag har gjort en karta nu, Sivo. Färdig 3 contains 6 marks. Hörs jag bättre nu, eller? Du hörs jättebra. Ja, jättebra. Härligt, den vägrar ju byta över till Oculus-micken. Men jag sa i alla fall, jag har inte kanal 251 på 22an. Om du trycker på ettan, knapp ett där under landställsljuserna där. Eller kontrolllamporna till landstället, ser du? Ja, då kommer jag till kanal 261, men inte 251 som ska vara... Ja, då trycker du på knapp 2 istället så har du 251. Där är jag 264, men då får jag ställa in den själv då. Jaha, okej. Okay. Ja, ställ den på bindestrecket då.
Alltså yes. På Karol. Du kan ställa den där. Ja, precis. 2-5-1 där. Så. Det var bra. Radio 3 har han 2-5-1 på annars. Radio 3 har vi den på. Ja, precis. Jaha. Det kan ju testa på 3:an, ja. Har vi fått rätt vapen här då, Jakob? Jakob, har du laddat min sticka? Nej, jag ska bara fixa med radion här först, sen gör jag det. Okej. Okay. Hur var det man bläddrade med sticka här nu? In i nivåden. Sen var det dina högst upp på nampären. Tror jag det var. Vi ska starta bana 12. Och sen ja. Lägga tiden på en målpunkt. Badger 1. Har du den redan? Ja. Badger 25. Badger 2 menar jag. Haha. Kane, jag får inte fram din datorsticka. Badger 3, Kane. Contain 6 marks. Och hur bläddrar jag dit då? Ja, det är den där upp, ner. Ja, där ligger inte den på kontroll allt C, eller? Han har bytt kontrollen nu, men... Aha. Select data cartridge up, down. På navigation. Vad är default bind på den? Kontroll alt C. Vänster kontroll alt C. Så duttar du fram. Det är den. Ja, den vägrar att bläddra för mig. Var det 3 minuters mellanrum vi kom överens om? Ja. Frågan är hur redo vi börjar bli. Vi har lite problem med datastav där. Kan du kolla i din mappning där? Ja, det jag har kört då med Ctrl-Alt-C och Ctrl-Shift-C som ska då vara fram och tillbaka. Ja, men om du vill kolla i dina kontroller, vad du har för knappar där. Trycker Escape och sen tar Options, va? Nej, Adjust Controls. Jag vet inte vad knapparna heter i och Data Cartridge Up Down. Okej. Okay. Eller Select Data Cartridge Up Down. Många punkter satte du där? 7. Ja, satt. Oj. Och det är för att 4:an och 6:an är alternativa fotopunkter. Är det M-punkter då du har satt där? Nej, de är B-punkter. Ja, okay. Men M5 är målet. Mm. Oj, så mycket ringar. Ja, det är mycket ringar som helst. M5 har vi som målet, det är dit vi ska titta och fota. Mm. Jag vet inte vad lagom fotohöjde, det har vi inte pratat om. Nej, vi får väl klättra upp det. Klättra upp tills vi ser något. Och så... Jag har också större medel nu. Och 2 tung och 2 luftvapen. Ja, det... ja, ska vi taxa ut Patrik? Eller vi... Är vi så långt? Ni fixar lite mappning och grejer eller så kommer ni efter? Eller? Ja, jag har fixat mappningen nu så att jag håller på och letar. Ja, okej. Okay. Ja, men vad bra. Men då tror jag vi är redo. Alltså, vi... Sätta någon tid eller bara köra med 3 minuters skillnad eller? Jag vet inte vad, hur långt det tar att flyga upp dit, det ser man ju i båden. Det tar ju 23 minuter upp till, ja, till våran B4 där vi ska fota tar det 23 minuter. Ja, det är traps där, ja. Ja, men det är ju med standardfart det. Mm. Och servertiden just nu är 08:29.
Finder fly, Spider 1 checkar in 251. 08 55 Patrik. Mm. Vad sa du att nu? Ska vi mata 08, in? 55, ja, vi kan ju testa att göra. Vad ska vi måla? En punkt. På 08.55. Ja, det får vi göra omvänd på... till en punkt först. Ja, det måste vi göra. Tack, jag nio på... målpunkten, så. Tack, nio på vilken punkt var det, sa du, Bia? Jag sätter den på 50. Jag sätter på femman istället, för det är ju en M-punkt. Det spelar ingen roll. Och vänta nu. 08.55 på M5. Är den? Okay. Ja, just det. 08.55. 08.55. Mm. Kane, vilken har du som målpunkt? 4. Och så tar vi 0.75 från B1, Patrik. Mm. Då ska vi ta också 0.75 från B1. Då ska vi se. Då har jag nu 4 minuter till start. Då taxar vi, Patrik. 10 minuter till start. Då slog du, vänta lite, det kanske inte alls. Tid. Ja, 10 minuter. Ja, det är galet. Mm. Men slog du 0-0 efter? Nej. Nej, därför. Det ska inte diffa 7 minuter. Nej, men vad slår de då? 08, vad sa vi? 08. 55 på M5. Vi tar 08.59 på M4. Slut. Vad satte du för tid på? 08.59 på B4. Och 0.75 från B1, Patrik. Ja, samma här. 0.75 på 1, 2, 3. Repetera tiden på B4, Kane. 08.59. Vi ska starta om 4 minuter. Då har vi 08.02. Stämmer det? Den tredje gruppen. Ja, det blir 09.02, va? Ja, 0902. Ja, vänta, kanske jag vet nog vad det beror på Pontus. Vi får lära om vår stav sen, Jakob. Ja. Jag har åkt och gått lagt buss ut LS och sen tillbaka till tid för att nollställa tidshållningen. Annars kan det bli. Vad hade du, sa du? 2.40, va? Ja, 2.20 ungefär nu. Men ja, att det diffar lite är ju helt okej. Ja, nästa år. Jag hade inte fått ner den till LS. Det var därför. Nej, ja, okej. Okay. Ja, just det. Exakt. Okej. Okay. Ja, 2 minuter till start nu. Mm. Jag testade det där. Allt F1 så tar man ju bort cockpiten. Mm. Men det ska båda göra det, eller den... Ja, kanske. Ja, vi får se hur det ser ut. Det är ju klart, vi behöver ju inte fota allihop om vi precis får samma bild. Liksom. Men... Stör moden då? Det är Adam Kalle, eller? Adam Kalle slår över till Bertil sen efter start ska vi göra det. Mm. Eller så får det, kan man kan göra den nu också. Men, den blinkar ju nu i mina ögon. Ja, men då kan det vara för att du blir belyst på något sätt. Annat. Mm. Ska vi muta? Ja. Säg till sen, Jakob, när du börjar bli redo. Jag är klar. Kane, Steven, har ni taxat ut? Ja. Okej, okay, då börjar vi taxa också. Vill du ligga här på den här kanalen eller vill du gå på SRS? Vi kör SRS, det är ju verkligare så att säga. Ja, det är upp till dig hur du känner för. Men då går vi på SRS och då tar vi och mutar oss nu. Ja, visst det är 24 där, det är bara Vivigen. Ja, precis.
Då håller vi här Kane, så ska jag muta Discorden också. Badger 5 ställer på banan. Badger 3, jag har stället ut och får inte in hela. Jag hänger inte med. Okej. Kan du lösa det? Badger 5 till Badger 6, är du redo? Vi tar ut lite från våran kurs här så vi kommer ut över havet. Två. Har du smittat? Ja, nu känns det bättre. Vilken höjd har du? Ja. Badger 5 till Badger 6, hör du mig? Badger 6, ja. Ja. Då varvar vi upp. In med bromsen. 100%. EBK om 3, 1, 2, 3, släpp. Nu har vi något visuellt klockan 11 på inte så. Flyg eller mark? Flyg. Badger 3 såg ett flygplan falla från skyn i lågor. Han kraschade i havet från Badger 4.
Roger, 1-5 flygplan checkar in 2-5. Badger 5 försöker hålla runt 650. Badger 3 skiftar till kanal 2. Kanal 2? Någonting i luften klockan 10. Badger 5, vilken riktning flyger du? Badger 5 går mot riktning... 28, 29. Badger 3, höjd och kust. Höjd 4700, kurs 260. Ja, kontakt. Jag tappade dig i molnet. Jag svänger upp mot BF. Ja, trean är till höger om nu. Kontakt. Färg i färg, jag svänger upp på din högersida. Färg i tre har navfel och något annat fel. Okänt. Ultra-Death Radio Check, 2 för mig. Ja, Badger 3, kan ni fortsätta? Stämmer. Badger 5 har navfel. Det har även Badger 1 och 2, men det verkar stämma ändå i maskinen, vad jag kan se. Badges 3-maskin svänger konstant till vänster. Går inte trimma bort. Badge 5 har... Jag har samma fel. Uppfattat. Det är mycket märkligt. Ja, Badger 3, kan du gå över eller under molnen?
Badger 5 till Badger 6. Hur går det? Man meter höjd. Jag tror 06 att försöka rätta till nervsystemet. Badger 5, Badger 6, Badger 8. Föreslår att du övergår in på den. Badger 6, jag hörde att det är sista du sa. Föreslår att du över radio 22 till kanal 251. Ja, just det. Samtliga från Spider Flight, fyra stycken Mi 24 hindar på väg västerut över Sukidi. Ruta Gustav. Oral 3-1. Bra med störningsaktivitet här eller? Japp. Värde 3, jag kan fart inte 09. 4. Var allt F9 eller F? Allt F1. F5. 1. Allt F. Vad tycker du vi hittar till för höjd 2000 eller? Det kan nog bli bra att ha höjt foto då eller? Ja. Jag vet inte om man kan ta den där radarn också och titta och se om man ser dem. Höger 2. Badger 6. Lekos 31. F14 body spike.
Badger 2 tar det växer sitt tank. Okej. Okay. Ja, trean, vi har flyg rakt framför oss, klockan 12 över. Jag uppfattar att ingen visuell kontakt. Klockan 11:30 nu över. Höjd frågetecken. Ligger över oss 2000 kanske. I riktning klockan 11 nu. Badger 6 kvar, sker han i kurs 29. Jag ser ingenting. Ah, tack. Badger 6, ny kurs 29. Fyra flygplan. Ja, stämmer det. Motsatt kurs från oss. Jag släpper extra tanken för att höra. Färdigt 4 på 4 flygplan. Söder kurs 100 km väster om Sochi Adler. F-16 och Lattes Pike. Jag ser dem. Valtry 1 har kontakt med fientlig Antonov 26. Flyger rakt öster om Sochi. Borta vid bergskammen. Ja, vi hissar till 2000 nu. Värde 3, vi går upp till 3000 meter. Fyran uppfattar. Fyran har haft något. Värde 5, vi går upp till 2000 meter. 2000 meter, värde 3. Och vi ökar till 06, 07. 07, Berg. Färdigt, jag ökar till 4000. Drama ut på B7. Repetera. Vi drar mot B7. Okej.
validera hur bra bilder vi fick där. Fick du några bilder? Två nej. Badger 2. Hade du visuellt på... Det är svårt att identifiera om många båtar, om det låg några där. Jag fick två bilder. Tände dock i radarn, men jag hade inte uppfattat någonting. Verkar vara lugnt i området. Du vänder upp mot M5 igen. Badger 3, vad har ni för tid till foto? Badger 5, klockan 11. 5 grader ut på flygen, tar vi en Badger 3. Badger 3 har tagit bilder, vänder nu. Rekommenderar högre höjd, kanske till 6000. Jag uppfattar att stiger. Vi avvaktar lite och stiger. Ekon där över. Det blir låst av två stycken sökradar nere från vattnet, tror jag. Badger 5, vi har 0. Vi ser 0 i 02. Vad menas med det? 5-5-5. Watcher blir beskjutna av SAM-system som ligger mellan Sochi och Sukumi. Sochi och Vidalta. Utredningskusten. Ja, Badger 2, vi hissar till 6. Badger 5, vi ligger cirka 40 sekunder för, så vi avvaktar lite. Badger 6. Badger 3, jag tycker jag hörde på 251 att Badger var beskjuten av missiler. Fråga 6. Badger 6, vänster var. Sam. Vilken höjd tar du på oss? 60. Samma ställe. Badger 6, vi tar ett vänster varv och sen så går vi in lite närmare mot brytpunkt 2 och så tar vi ett foto. Jag har fotat, jag bryter mot 180. Badger 5, klockan 6:19. Jag hörde inte vad jag sa. Badger 6. Badger 2. Badger 5, ett flyg klockan 8:06. Badger 1 från Badger 2, vilken kurs? 1-8-0. 1-8-0. Badger 6, vi ökar fart lite och går in mot brytpunkt 2. Badger 6.
Body spike, body spike, F18, body spike. Body check on the back. Fientligt flyg upplåst, JAK 40 kommer från väst mot öst, nära Sochi. Civilt flyg bland annat. Badger 6, 02. Zon 2, Badger 6. Ja, Badger 3 från 4, jag har 40%. Uppfattat, vi går rakt mot L1. Sänker fart till 0,55. Fäll extra tank. Badger 6, vi tar foto, sen brutar vi mot brutpunkt 3. Badger 6. Vi har våra kollegor framför oss där som vi kan följa tillbaka. Två. Färdiga Fredrik på 650 meter 055. Badger 50, Badger 6, korrigering, brytpunkt 4, kurs 21. Brytpunkt 24, kurs 21. Ja, Badger 3, har ni bränslebrist? Badger 4 har bränslebrist, ja. Jag ligger strax under slips. Okej, även på 0,55 eller? Yes, ligger på 0,55 nu och har 2% bränsle minus på slipsen. Ja, okej, det borde ju nästan funka. Ska han dumpa vapnen i sjön? Det kan han ju göra. Han släpper ju allt utom jaktrobotar, så det är, vi behöver inte ha 75 med just nu. Är det inte vi som betalar i alla fall? Nej, vi passerar under nu, så att vi står på lite. Skulle ni upptäcka att det inte räcker så får ni gå till alternativ Gudauta och standard. Färdiga 4, när du tar ledare så hänger på dig istället, så får du köra så bra man kan. Ja, jag blir inte av med skrotet.
måste flyga i väldigt lågt just nu. Badger 50, Badger 6, vi kan slänga våra bränsletankar. Badger 6. Nu blir jag med skiten. Badger 6, vi ändrar kurs till brytpunkt 5. Kurs 16. Brytpunkt 5, kurs 16. Slipsen ner också, så det ska nog gå hela vägen. Det är bra. Korrigering kurs 14. Kurs 14, där lite. Färdig 4, har du varning för vänster bak? Landningsställ. Jag har varning rakt bakifrån. Här landningsställ är uppe i nedfällbältet. Antar att det är en visuell bult. Ja, det har varit så hela flygningen. Ni har radarvarning rakt bakifrån nu. Ja, stämmer bra. Jag har motverkan med gång. Page 6, ny kurs. Kurs 11, brytpunkt 1. Kurs 11, brytpunkt 1. Rakt in i den fina solen.
kan ta och öka farten också. 08. Ja, Badger 1 till Badger 2. Vi skiftar till kanal 1. Badger 6, vi går mot L1. L1 Badger 6. Jag har rotat Badger 1, vi har 25 km till bas och vi också att gå in direkt bland bana 12. Thank you.
Ja, Badger 1, roten Badger 1 och final på 12 på oss. Två landningsklar. Jet har lämnat på. Varje tre skiftar till kanal 1. Kanal 1. Varje tre anmälan. Spider under attack av fientliga hindar. Vad är det för anmälan? Fyran på kanal 1. Från väst. Stand by, missile launch.
cirka 30 km ut och går in mot bana 12. Osaku med Badger 4, rakt över fältet, svänger ut på vänster medvind för landning 12. Rota Badger 5, rotera. Över fältet. Jag måste att man landar en i taget så att jag kör extra varv eller det går till det. Ja, vi kör över fältet och tar ett varv, ett vänstervarv och går in sen mot 212. Detta där, vi befinner er i nordöstlig riktning eller östlig riktning för oss. Landar vi samtidigt då? Det är hur du känner för det. Nej, jag kan ta ett extra varv. Jag tyckte det var lite stökigt i landningen med vädret, så kan det vara bra att ha det inte oss då. Sakumi, rutan Badger 5, flyger in över fältet och tar en vänster sväng. Och sen går in mot bana 12. Och Badger 4 svänger final 12 på land. Jag är inte riktigt än. Jag är motsatt riktning och går in snart. Här är fyra, lämna banan. Det är säkert. Här är tre på banan. Sakumi, rutan Badger 5, går in på final på bana 12. Badger 3 lämnar banan, bana 7.
dig. Sakumi Badger 5 lämnar banan. Banan är fri. Är du vänster? Ja, jag står till vänster då. Jag väntar på det.
Det är pixlar, men... Hallå, hallå. Tjena. Mm. Ja, det är klart. Ska man räkna svarta pixlar så finns det ju del, men identifiera dem som fartyg är ju... Nej, precis. ...optimistiskt. Jag tog max zoom och så nu zoomar jag in i bildredigerare också. Hallå där, Badger. Klockan är 23.00, så flygplanen, så kör vi debrief. Ja. Får det svar? Ja, ses vårt svar. Man kan lämna servern, eller? Ja. Hallå då. Hallå, hallå. Hallå. Så. Bra. En samling innan vi drar igång med debrief är att idag så kommer vi inte titta på TagView. Vilket är för att om vi kollar på TagView så ser vi ju allt som ligger på TagView. Och det blir inte så kul inför kommande uppdrag. Men vi går igenom lite grann vad som har hänt, vad vi har sett, vad vi inte har sett och lite grann sånt där. Vi kan börja med Grön Flight. Hur gick det för er? Ja, vi överlevde allihop, så det var ju bra. Och vi sitter här och diskuterar vem som fick några bra bilder. Ja. Och det verkar som Kain fick bäst bilder, för han har identifierat mest på sina. Lägg dem upp i orderuppdrag, eller? Ja, precis. Lägg upp dem där, det vore kanonbra. Så har vi dem till... nästa uppdrag sen. Ja, men precis. Där har vi lite bilder. Jag tror jag ser två fraktfartyg till vänster. Mm. Två stycken mindre fartyg i högra hamnbassängen. Och tre kanske stridsfartyg till höger längs den piren. Och ett fartyg i piren till vänster om det. Yes. Men, tyckte jag såg ett till förut, men det har jag tappat bort nu. Så 7-8 fartyg. Mm. Ja, men jättebra, jättebra. Vi skickar vidare de bilderna till vår spaningsenhet, så får de kika på dem, se vad de kan hitta. Bra, tack. Stötte ni på någonting annat nämnvärt? Jag tyckte mig höra på radion att ni fick lite flyg mot er. Stämmer det? Ja, det var en fyrgrupp som kom på mötande kurs över oss och utanför oss, alltså väster om oss. Okay. Men vi identifierade dem inte. Vi gick aldrig upp och identifierade dem, utan vi fortsatte uppdraget. Okej. Okay. Så en oidentifierad fyrgrupp. Det var någon i blå grupp som ropade att vi var under attack, men vi märkte aldrig att vi var under attack på något sätt. Okej. Okay. Tittar vi på våran Elint... Så det enda, det går inte att avgöra om det är vårt egen, eller om det är vår egen radar eller inte, men det som skulle ha funnits i sådana fall i området var MiG-21 eller SU-27. Men det vet vi inte, det är inte bekräftat. Okay. Det kan vara vår egen radar också. Just det. AWACS sa TU-22 på den fyrgruppen som flög förbi oss 100 km väst. Inget som har belyst oss i alla fall. Nej. All right. Ja, men då vet vi att det är vart någonstans var ni då? Var det uppe vid Tvapse? Ja, väster om Sortjädler. Ja. Väster om Sortjädler, all right. Den flöd söderut. Okej, okay, så någon form av flyg uppe i internationellt luftrum. Bra. Har ni någonting mer som ni har att rapportera? Det enda är att vi har blivit i alla fall belysta av eventuellt SA-3, SA-10-er. Någon eller liknande. Det är vad vi har på Elint-datan i alla fall. Just det. Har ni någon position för den? Nej, det är väldigt grov position, men innanför Sochi Adler, innanför landet någonstans. Okay. Men det är för att få noggrannare position på den så måste man in mycket mer. Just det. Så någonstans i fiendeland alltså. Finns det kanske en SA-3. Exakt. Så kan bra. Det vara. Bra, bra intel. Tack för det. Kanon.
Då så, var det allt ni hade att rapportera? Yes. Vi misstänker att fienden kan ha trupper. Ja, precis. Det kan finnas en fiende någonstans i fiendens område, eventuellt. Blåflight, hur har det gått för er? Bra. Tror vi. Är inte de här, mina kompisar? Jo, det gick fint. Vi har eskorterat Hercules. Ja, det är lyckligt att sitta där. Jajamensan. Bra. Hände det någonting spännande? Vi sa oss extremt tacksamma över att vi inte tittar på TacViewen idag, kan man säga. Alltså, har du vinkt? Utan att gå in på några detaljer. Jaha, jag förstår, just det var ett missöde där. Jag är i starten på något ställe, ja. Ja, just det. Vi såg precis när vi skulle drifta att två F-18 blev nedskjutna och tänkte att undrar vad som hände där. Men okej, okay, då vet vi det. Då vet vi det. Ja, men bra. Det är ju kanonbra att ni lyckades eskortera dem fram och att de kom fram helskinnade. Det är ju lite läskigt eventuellt då om vi hade en fyrgrupp uppe över Sochi som vi inte vet vad det var. Hade inte den här Herculesen kommit fram hade vi haft lite ont om vapen. Jag vet inte om ni märkte det i början att det var ganska ont om grejer i förråden. Ja, det var det. Ja. Men bra, då är det förhoppningsvis påfyllt och färdigt till nästa uppdrag. Bra jobbat. Någonting mer att rapportera från Blå? Nej, inte vad jag vet. Ja, de är inte kvar, de här killarna som höll i det. Nej, vi har inget mer rapporterat. Det var lugnt och fint. Det hände inte mycket. Vi eskorterade in dem och vi lufttankade några stycken som behövde lite soppa. Check. Så det är bra. Bra, bra. Tack så mycket. Vi kan gå till, vi kan ta oss i röd. Jag tror att det bara är jag kvar. Vi blev nedskjutna hela bunten. Det kom fyra stycken SU-33 från Krasnodar. Och vi såg även lite Sam Launch lite här och var. Mellan Krasnodar och Majkop ungefär. Annars har vi registrerat massvis med civilflyg uppe. Såg också SU-33 bort mot Novorossijsk typ. Men det tog ganska lång tid för dem att besvara att vi var där. Så att det verkar vara ganska goda förutsättningar för att göra en strike någonstans om vi skulle behöva det. Men som sagt, vi dog allihop. Vi blev överraskade. Men ja, så var det för röd. Svart flight, ni har lagt upp lite bilder. Superbra markering ju. Vad har ni hittat? Ja, vi hittade två kolonner med lastbilar på den här större ön inne i floden. Och punkt 3 som vi har på våran bild är även en samling med tanks. Vi misstänker T-55 alternativt 72-er. Och sen fyra stycken hindar som patrullerar längs med floden. Varav de gjorde faktiskt bröt gränslinjen och flög in över vårat område och sköt ner mig då. Okej, okay. Intressant. Hökögat Jepsy såg ju de här tidigt när vi rök fram där. Så att, plus att han upptäckte att de var på väg mot oss igen då. Och hökögat hade mest problem med vispen. Så många svordomar som idag, det har jag nog inte haft på ett tag. Man kan ta bäst på allt, så är det. Ja, men bra, intressant. Då har vi ju hittills då, vi förstår ju att ryssarna, Nya Ryska Federationen, sköt ner oss, för vi var väldigt nära deras bas. Men att Jorgen skulle ge sig på oss också, det var lite oväntat. Och ni var på våran sida gränsen, sa ni? Jo. Ja, right, bra, tack, då vet vi det. Har ni något mer att rapportera? Nej, vi hann inte så mycket längre än till att patrullera från flodmynningen upp till den här ön då. Så vad som finns nordöst om den här ön vågar vi inte svara på det här läget. Okej. Okay. Copy. Bra, det var alla. Vi hade ingen som flög vit, va? Transporthelikopter. Nej, det var det nog inte. Nej, då får vi skicka någon liten fordonskolonn med uppe till fronten. Bra. Då så. Det var alla.
Då kan vi gå in på lite sådana mer om det var någonting rent uppdragstekniskt. Någonting som inte funkade eller någonting som var oklart eller något. Vad som helst, men själva uppdraget i sig. Har det flyttat på bra? På hela Badgerflighten hade det några problem. Vad sa ni? Badgerflight? På hela Badgerflight hade det några problem med Viggen. Navsystemet var lav, men det fungerade ändå. Sen rollade vi till vänster. En del av oss. Det var för att startbas var 9024, så jag sen. Vi skulle ha kollat det. Så det är därför vi fick navfel. Men det, navigeringen funkar skapligt ändå. Mm. Det var lite stökigt väder, var det inte så? Ja, det var lite blåsigt var det. Ja, jag tror det var det som gjorde att det drev lite så. Men varför ni hade sådana störningar i vissa maskiner, det vet jag inte. Både navfel och sen något annat som jag inte vet om vad det var. Jag kan inte läsa. Ja, navfelet ja. Vet De har ju stått i förråd ganska länge de här viggarna så att de kan vara lite rostiga. Lite rostiga. Vi får kolla på dem till nästa vecka. Nästa gång. Bra, det var någon mer som sa något också va? Vem var det? Ja, det var väl bara att när servern väl hoppade igång så flöt det ju bra. Ja, jag vet inte vad som hände. När jag försökte ladda in det här uppdraget så laddade den in ett annat uppdrag. Och när jag då försökte ta bort det uppdraget för att se till att den bara kunde ladda in ett uppdrag, då tog den bort det uppdraget som jag ville ladda in istället. Så jag fick starta om det massvis gånger. Jättekrångligt. Men det är därför jag försöker undersöka varför den strular så. Ja. Tekniktur. ATC hade väl problem också. Jag tror det kan vara något med frekvenserna. Jag tror vi hade två stycken som försökte konkurrera om 251 eller 261. Ja, eller menar du våran AWACS? Ja, men vi hade ATC också. Reine fick ju inte igång sin SRS. Men jag kollade nu på via Lowtax och jag kunde få upp så att det funkar. Så han måste ha haft något strul på sin burk. På slutet märkte jag att i Viggen så fick jag inte AWACS men jag var på kanal 1. Så på kanal 2 hörde jag inte AWACS. Nej, men det är... Jaha, vad intressant. Ja, så den kanalen var bara borta. Så att han lägger en annan SRS-kolumn. Ja, jag tror att det är fel radiokanaler för mig också. Så jag fick använda den här extra bindestreckkanalen och ställningen själv. Okej, ja, det kan ha varit att jag gjorde fel då, att jag la in fel på fel kanaler. Jag trodde jag hade lagt in eran ATC på kanal 1. Okej, aha, jag kanske bara... Några stämde det, men inte på alla. Okej, ja bra. Då ska jag kolla det till nästa gång. Bra, vad tyckte ni om den här typen av uppdrag då? Med väldigt lite pang-pang, men ganska mycket flyga. Helt okej. Okay. Jag tyckte det var realistiskt så att det... Det är ju, kommer ju bli mer pang-pang ju längre den här kampanjen fortsätter kan man säga. Det här var ju ett sätt att liksom få sig en liten bild och sätta igång en händelse på något vis. Och nu har vi ju märkt aggressioner från två håll. Så nu är det ju, finns det definitivt skäl att köra lite pang-pang. Nej, men det är ju jättebra. Det är ju spännande i alla fall. Ser man något okänt flyg, då håller man ju på att bajsa på sig i alla fall. Och oavsett, man inte vet vad som kommer hända. Det är riktigt bra. Det blir en övning ändå. Så att, det är jättebra. Ja, men jag tänkte faktiskt lite grann det när jag byggde uppdraget. Att det var lite som ett experiment. Vad händer om man ger nosig regeln att inte skjuta förrän någon annan skjuter? Och så sätter jag massa civila flygplan, massvis med SAM-system och lite random jakt. Men jag är jättenöjd. Jag tycker det är jättebra. Vi skötte oss fint. Det är bra. Jag tyckte det var riktigt kul. Alltså, det var bra första uppdrag också. Prova. Ja, det var det. Riktigt kul. Gallo skötte sig riktigt bra. Det höll koll på mig. Så det var riktigt roligt faktiskt. Jag ska försöka skicka min kompis till nästa gång också. Du är så det är bra. Kan vi hycka er två ensamma på Deep Strike sen då? Långt in i Ryssland. Ja då. Jag tyckte också det var kul att åka in och identifiera att det inte var alltså elaka gubbar liksom. Det var kul. Mm.
För det är det vi i alla fall i Sparrow. Då drog iväg ett stridspar och kollade vad det var för någonting. För det var rött på liksom radarn, men det var ett passagerarflygplan liksom. Precis. Ja, men det, vi gjorde exakt likadant. Vi hade med såna här alltså typ lantern, eller vad heter det? Såna poddar. Kamerapoddar. Och de kan man ju slua. Man kan låsa dem på, det vi låser på radarn kan man titta på med den då. Så då kunde man se vad det var för något. Okay. Men vi hade lite nervös flight lead som hade missat den delen i briefingen att det fanns civilt flyg. Så han trodde att alla var bombplan. Skit! Ja, det vi lyckades lugna ner dem. Det gick bra. Ja, men då så. Då säger jag jättetack för att ni var med och flög det här uppdraget. Så ska jag försöka skriva upp en liten rapport och bygga ett uppdrag som baserar på det här. Så fortsätter vi nästa gång. Alla landade på rätt banor också, va? Eller rätt flygfält? Det tror jag. Ja, jag tror det. Vi säger så. Förutom vi då, vi landade alls. Men vi kommer tillbaka till det. Bra! Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket.